Oj, gud. Nej, vi ska snacka med juryn först. Ja. Ja. Hallå, hallå. Hej. Ja. Hej, hej. Hej, vilka är ni, får man väl säga? Jimmy Karlsson från Jönköping. Ja. Börje, Hisingsbacka. Börje, härligt. Välkomna bägge två. Tack. Vad ska ni göra för något kul? Ja, jag har gått med på att köra en pryl. Ja. Eller jag har gått med på, jag har... Ja, eller det som Börje säger. Ja. Har man getts in i buren så får man sitta där. Ja, okej. Okay. Ja. Scenen är... Ja, kör vi. Fel håll! Där. Så ja, ska vi se. Ska vi se. Där. Ah. Sina, akta kabeln där bara. Ah. Aj, aj. Nu ska vi se här. Charlotte, jag tänkte så här. Rosa Börje! Det sa vi aldrig. Ska vi se. Om du tar ett kort här, vilket som helst. Så, ja. Ah. Jättebra, jag har hört att du gillar kortstrick också. Så du kan visa det för alla och publiken. Vad gör du Börje? Du kan inte vända dem mitt i tricket. Och så tillbaka, tillbaka, tillbaka. Så, tack så mycket. Så, jag kommer ställa tre frågor och du får bara svara ja eller nej. Ja. Men du får gärna ljuga om du vill. Ja. Var det ett lågt kort? Nej. Nej, var det ett högt kort? Ja. Ja. Vad gör du? Hallå? Du kan ju inte gå mitt i tricket. Hallå? Vi är inte klara än Börje. Oh! Oh! Var det ett klöver? Var det ett klöver? Nej. Nej, okej. Okay. Nej, inte här Börje. Inte på scenen. Då kan du glömma att hälsa på Tobbe på Grönan i sommar. Okej, nu kör vi här då. Nu ska vi se, jag ska bara ta skydd först Börje. Pass på. Nej, ta det lugnt. Inte än Börje. Inte än. Charlotte, vad var ditt kort? Vad fan var det? Ja, men det är rätt! Ja! Jättesvårt! Ja, Börje! Yes! Yes! Nej, men det är omöjligt. Vad gör du, Börje? Du ska inte bocka. Det var jag som gjorde tricket. Tack ska ni ha. Tack.